Vi är i Hollywood Hills där alla kändisar bor. Jag tror det är Bieber som kommer här. Fan, gör han här liksom? Jag hamnade i Los Angeles. Låt mig förklara varför. För 28 år sedan träffades min mamma och pappa. De blev kära i varandra och plötsligt kom jag. Söt va? Under min uppväxt hade jag två drömmar. Att bli en berömd trollkarl. Så tycker du? Och att jobba i Los Angeles. Jag insåg att det skulle bli svårt att skapa karriär som kunde ta mig till Los Angeles som magiker. Så jag började göra små filmer istället som jag postade på YouTube. Och nu för bara några veckor sedan så fick jag ett mail från Ubisoft. Vill du hänga med oss till Los Angeles och göra en video? Som ni kanske förstår så svarade jag ja. Så, nu är jag här i Hollywood i samarbete med Ubisoft. Och jag tänkte filma ett ascoolt intro här framför Hollywood-skylten. Men det syns ju inte, det är för dimmigt. Jag vill ha med skylten liksom. Nu ser vi skylten också. Så jag är här i samarbete med Ubisoft och vi ska göra en asfet vlogg. Vi ska träffa massa kändisar. För det är väl enda man gör här, eller? Var är alla kändisar? Hallå! Justin! Var är du? Och så ska jag också gå på den jättegigantiska stora gamingmässan E3. Vi ska alltså göra den coolaste LA-vloggen någonsin. Så ifall du gillar Hollywood, kändisar, gaming eller mig, så har du ju kommit helt rätt helt enkelt. Och hörni, någon gång i den här videon kommer vi också ha en jätterolig tävling. Så ni får inte stänga av, för den tävlingen kommer ni inte vilja missa. Det kan jag lova er. Men okej, Los Angeles, nu kör vi! Det där var det töntigaste jag gjort någonsin. Jag vill också ha en sån här stjärna. You wish. Hur gör man för att få en sån? Vad måste man göra liksom? Måste jag vara med i någon film? För jag kan vara med i någon film. Du har ju varit med i en film. Jag har ju varit med i en film. Det var en fullständig katastrof. Eller vad kan jag? Jag har släppt låtar också. Jag har gjort musik. Jag har varit med på en tv-program en gång. Finns det någon som kan betala liksom? Donald Trump, om jag betalar honom på en sån här då. Hur mycket tror du att han skulle... Det står ju, de är ju tomma till och med. Det finns ju plats för mig här. Jag får väl ge upp den drömmen kanske. Jag tror det. Nej, men du ska tro på mig. Du ska tänka så här, du kommer bli en superstjärna Manfred en dag. Tror du inte det eller? Nej. Nej. Vill du hellre ha en gamer menar du? Ja. Okej, jag ska bli en gamer nu då. Jag är ju ändå här för att jag ska på ett gaming-event. Jag känner mig inte så gaming överhuvudtaget. Jag tror jag behöver en gaming makeover. Okej, så här tänker jag att en gamer ser ut. Har jag fel? Eller har jag rätt? Va? Hur ser en gamer ut då? De är coola nu. Cool. Skulle du hellre ha en gamerpojkvän? Ja. Va? Okej, men då får du hjälpa mig då. Okej, jag testar det här också då. Ja. Jag vill nästan bli en gamer, men ser du ut så här? Menar du alltså att jag kommer passa in jättebra på mässan om jag har det här på mig? Ja. Då kör vi. 1000 kronor fattigare, lite mer gamer. Jag tror jag känner mig lite redo för den här mässan nu. Okej, så vi är här nu på E3-mässan som är anledningen varför jag ens är här i Los Angeles. Så vi ska gå in här och jag vet vad ni tänker. Manfred, vi följer inte dig för att se på gaming. Jag vet, men därför så kommer inte det här vara en gaming-video heller. Utan vi ska hitta på massa roliga saker. Lite spel kommer det såklart vara. Och sen är det också så här att vi, som jag sa i början av videon, vi ska ha en tävling om en stund. Och den vill ni absolut inte missa. Så fortsätt kolla, så går vi in och gör massa roliga grejer. Kom! Det är så jävla mycket människor här nu och ingen klär sig som mig. Hur tänkte vi där? Vad var grejen med den här outfiten? Det är ju ingen som ser ut så här. Det är det väl visst det. Vem? Ja, kanske ingen här nu. Jag ska sätta på mig den här masken nu från Ubisofts nya spel Watch Dogs Legion och så vi går ut och skrämma lite folk. Jag har en grismask och skrämmer honom, men han ser mig inte ens. Han kollar bara på min flickvän. Ha, jag fick en tumme upp i alla fall. Här har vi några riktigt seriösa män
som inte ens ser grisjäveln som vandrar förbi. Man tänker att man ska väcka någons uppmärksamhet med en grismast, men nej. Okej, så uppenbarligen suger jag på att skrämma folk. Nu sitter jag här i något bås och här ska jag testa ett spel som heter Roller Champion, något nytt spel. Och jag, helt ärligt, så jag förstår inte riktigt vad jag gör här. Alla andra vet exakt vad de snackar om och vet exakt vad det här är. Och jag sitter här och bara... Jag hör någon här, men jag vet inte vem det är som pratar. Hello, who's this? This is Manfred. How are you? Jag pratar med någon, jag vet inte vem det är alls. Är det så här game funkar? Sweden, where are you from? Vill du ragga på någon nu eller? Oh, we're playing. Cool. I don't know how this works. What the f... How am I doing? Okay. Yep. That's... I think I'm going the wrong direction. I know nothing about this. Where's the ball? Bikini has the ball. Yeah! Awesome! Jag känner mig som en gamer. Why are you screaming? Wait. Oh. Ah! Oh, go get it, Bikini. Oh, I have the ball? How do I shoot the ball? You have to complete a round first. F**k. Someone... Okay. Oh, you have to get it now. I'm gonna see if I can get my second goal. No! Oh! Yeah, we won! Guys, we won! I'm so happy! Tydligen så är det alltså 10-årsjubileum för spelet Just Dance nu. Vilket betyder att det är massa dansare här som ser ut som Just Dance-figurerna. I came straight through the dirt and my sleeves pulled up and my head held high. No shirt, no shoes, but a beating heart and I made sure that my tongue was tied. Try to shut up and just put up... Vem var bäst? Jag eller Michelle? Kommentera! Kommentera under, allting är en tävling för oss. Det är bara att skriva vem som ni tyckte var bäst helt enkelt. Okej, lång dag, mycket tv-spel. Tror att jag kommer åka hem till Sverige nu och bli en gamer på riktigt alltså. Sen fanns det en plats som vi bara kände att vi måste besöka. Vi är i Hollywood Hills där alla kändisar bor. Vem tror du bor här? Justin Bieber. Billie Eilish. Vi knackar på och kolla här. Jag tror det är Bieber som kommer här. Vad sjukt. Det är typ han gör han här liksom. Jag vet faktiskt inte om det där var Justin Bieber, men titta på den här bilden och säg att det inte ser ut som det. Det går inte, eller hur? Det ser precis ut som Justin Bieber. Och när vi hade sett Hollywood, gått på E3 och träffat Justin Bieber, så var det dags att åka hem. Okej, jag är hemma i Sverige igen. Jättelägad. Jag har ju tjatat lite om en tävling genom hela den här videon. Och äntligen så kommer vi till tävlingen. Nu ska jag berätta lite om vad det är jag tänkte ha för tävling. Jag tror ingen har gjort det här förut, så det är lite spännande faktiskt. Jag ska ta det ganska snabbt. Jag vill göra en video med en av er. Vi kommer överens om någonting, vi gör en video på min kanal. Har du en kanal så gör vi även en video på din kanal. En collab-tävling helt enkelt, typ kan man väl kalla det. Och tävlingsreglerna är superenkla. 1. Följ mig på Instagram. 2. Kommentera här nedan ditt Instagram-namn så att jag kan se att du har gjort det. Och när du har följt mig på Instagram och skrivit en kommentar här nere så är du med och tävlar. Det var allt för den här videon. Tack Ubisoft för att ni tog med mig till Los Angeles. Det var svinkul. Hoppas att ni gillade videon. Ifall ni gjorde det så vet ni vad ni ska göra. Så ses vi nästa gång. Jag laddar upp någonting på Instagram.